Det är allt jag har. 4020 spänn. Mm. Ta den nu. Visa att du klarar det här. Jag säger till att du börjar. Då är det upp och ner från bordet då. Ja. Ska jag räkna in eller? Nej, jag kör när du lyfter den härifrån. Mm. Mäktigt. Oj, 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 oj. Fan. Timo, klarar du det här? Du... 12 tror jag. Grattis. Fan, riketmästare, pokermästare och vinhallsmästare. Du är en mighty man. Jag ringrostig. Det ska ju bara på under 11. Hur ska du komma härifrån nu då? Jag tar taxi. Du har råd. Jag har råd. Du har råd.